Bingolotto presenteras av Volkswagen personbilar, fritidsresor Blue Village familjehotell vid stranden, Intersport och cdon.com hemelektronik, mobiltelefoni, film och musik. Bingolotto. Guldkonfettin har knappt hunnit lägga sig. Eivor vann precis 1 000 000 kronor i miljonspelet. Det är fantastiskt. Och hörni, det är ingen vanlig söndag idag. Det är nämligen startskottet för Färgfemman special. Bakom mig så ser ni en enorm, nej vi skulle sett den där, men snart kanske. Det kommer i alla fall finnas en enormt stor Färgfemman-vägg här bakom med 100 luckor. Ni ser den nu där. 100 luckor, 100 vinster. Så alla som får bingo ikväll och kommer fram och pratar med mig, de kommer att få vända luckor med chans på fantastiska vinster. Men som om inte det vore nog så har vi Panetos här hos oss som kommer att underhålla hela kvällen lång. Så vad väntar vi på? Nu kör vi! I kvällens Färgfemman special finns det 100 luckor med 100 vinster. Mängder av inredning, hemelektronik, mat, köksdesign och resor. Dessutom en mängd bilar. Bland annat Volkswagen Passat Alltrack för över 375 000 kronor. Och en lucka gömmer 1 000 000 i rena kontanter. Om ni tittar på er lott nu så ser ni ordjakten. Under kvällen så kommer ni få bokstäver som ska in i dessa rutor. Och de här bokstäverna de kommer bilda ett ord. Och det här ordet vill jag att du smsar in till oss. Och för att hjälpa er lite på traven så tänkte jag ge er den första bokstaven som är M. M som i Marie. Så skriv in M nu. Ni kommer få ytterligare 5 bokstäver under kvällen så var lite uppmärksamma. Har ni inte hunnit skaffa en lott än så kan ni göra det på bingolotto.se. Eller så laddar ni ner bingo-appen och fixar en lott på det sättet. För har ni en lott så kan ni nämligen vinna massa pengar ikväll. Vi ska ta och titta på jackpotten nämligen. Den är uppe i 356 485 kronor. Den kommer sätta igång och stiga nu. Vi vet inte vad den kommer landa på, men det kommer bli mycket pengar. Så har du en lott och vill vinna de här pengarna så ska du ringa 099 315 80. Det finns pengar bakom alla luckor här. Och någonstans finns över 350 000 spänn. Vill du ha dem? Ja, sätt igång och ring då. 099 315 80. Nu så har det blivit dags för bingo. Ni ska kolla på era brickor nu. Och då ser ni att vi har 3 spel ikväll. Och vi ska börja med det första. Och där ser ni att ni har fått 3 stycken förmarkerade rutor. 3 stycken frirutor, vilket innebär att det blir enklare att få bingo på just de raderna. Och skulle ni få bingo så kan ni bland annat vinna en semesterresa för 15 000, en gourmetkryssning för 8 000 kronor eller en plats i bilduellen. Nu drar vi igång ettans bingo. Stort lycka till! Gustav 60, sexa, nolla. Olof 74, 7-4. Niklas 40, 4-0. Ivar 30, 3-0. Hänger ni med där? Ja, vi har dubbla lotter. Bertil 7. En enkel sjua. Olof 66. Sexa, sexa. Bertil 9. En enkel nia.
Olof, 71, 7a, 1. Ivar, 23, 2a, 3. Gustav, 53, 5a, 3. Niklas, 42, 4, 2. Stefan, ger du dem en liten crash course i bingo nu? De är helt grymma här alltså. Ja, bra. Niklas, 38, 3, 8. Får ni bingo, ring in på 099 432 32. Olof, 67, 6, 7. Fick du bingo där? Glädje! Olof, 73, 7a, 3a. Ivar, 21, 2a, 1a. Mer bingo här i studion. Bertil, 10, 1a, 0a. Ivar, 19, 1a, 9a. Gustav, 49, 4, 9. Hur går det för dig då, Stefan? Jo, nu får jag du duttar på Panetos lotter. Nu är det stress här. Niklas, 44, 4, 4. Men du har ju övat upp det nu under flera veckor. Ja, det här börjar bli rutin. Vi sitter. Bertil, 2, en enkel 2. Bertil, 15. Etta, femma. Olof, 70, 7a, 0a. Ivar, 16, etta, sexa. Niklas, 31, 3a. Där så blev det bingo, hörni. Och har ni fått bingo så tycker jag att ni ska ringa 099 400 32 32 så kanske ni får möjlighet att vända luckor på vår stora stora färgfemma som är laddad med inredning, mat, resor och såklart 1 miljon kronor. Jag vill påminna om jackpoten som tickar på och den är snart uppe i 361 000 kronor. Vill du ha chans på de här pengarna så tycker jag att du ska ringa 099 315 80. Ni behöver bara en lott alltså för att kunna ringa. 099 315 80 är telefonnumret. Om du vill bli rik ikväll, och det är klart att du vill bli det, så sätt igång och ring. 099 315 80 är telefonnumret för jackpotten. Nu ni ska ni få möta en grupp som fullkomligt har slagit igenom här i Sverige. De har legat etta på både Sverigetopplistan och på Digilistan. De har fått oss att dansa, de har fått oss att pausa och nu har de fått oss att börja vissla också. Mina damer och herrar, ge en stor varm applåd för Panetos! Vi har aldrig festat med sittande publik så jag skulle vilja att ni ställer upp ett snabbt. Ställer upp allihopa, ställer upp. Nu ska vi visa här på bingolotta att vi kan också skapa kaos. Så ställer upp snabbt ni som sitter så ska vi dansa tillsammans. Kinte, let's do this. Och ni är med oss, all right? Let's go. Ja, det händer publiken. Jag vill se alla röra på sig. Panetos kommer in och vi skapar kaos. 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 Utmanar era till en afropaus. Så nu vi dansar, pausa, dansa, pausa. Skiter i om du är tjock, smal, fin eller ful. Enda regeln är att du ska ha så jävla kul. Nu vi ska dansa, pausa, dansa, pausa. Panetos kommer in och vi skapar kaos. Utmanar era till en afropaus. Så nu vi dansar, pausa, dansa, pausa. Skiter i om du är tjock, smart, fin eller ful. Eller räcker det att du ska ha så jävla kul. Och du ska dansa, pausa, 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 pausa. Hej, hej! Jag blir tack allihopa. Kom, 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 kom. Hej, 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 hej.
ljud. Livet känns helt underbart. Det är overklart. Det är en tid att leva. Det är en tid att dela. Så kom och vissla med mig. Känslan av sommarens brus. Semestertiden. Ett enda stort du går ut. Det är nu vi glider. Finns inga hinder längre. Festen är nu som hänger. Vill du sjunga med så gör det. Eller bara vissla med mig. I havet och kusten, hey! Sommartiden väcker den lusten, hey! Känslan av vinden som fläktar, hey! Himlen lyser när ljusen är släckta, hey! Låt oss väsna, sitta tysta, tysta. Kan inte läsna på all sång av en visselåd. Hör en våg av visseltåg. Hänga med och vissla med på känslan av sommarens brus. Semestertider. Gör som du vill för känslan du bär den. Kom, kom. Tack så jättemycket. Underbart. Vilken glädje. Tack snälla. Och nu har vi någon som har ringt in som ska få spela på den stora, stora färgfemman. Hejsan, välkommen till Bingo Lotto. Vem pratar jag med? Jag pratar med Solveig Johansson. Hejsan Solveig. Var ringer du ifrån? Jag ringer från Stenstorp. Varmt välkommen hit. Tackar. Du ska ju få spela på färgfemman. Ja, det låter jättefint. Ja, jag förstår det. Den här färgfemman, även fast den är jättestor, så fungerar den precis som en vanlig färgfemma. Du vänder upp luckor fram tills du hittar kanske fem olika färger, eller om det blir två utav samma, då är spelet slut. Mm. Ja, just det. Vi har ju 100 luckor som du kan välja mellan. Vilken vill du börja med? Nummer 10. Lucka 10? Ja. Den har vi där och vi vänder upp lucka 10. Vi börjar med mat för 10 000 kronor, Solveig. Oh. Det är bra, va? Jättebra. Vi tar och fortsätter. Vilken lucka vill du ha nu? Nummer 8. Lucka 8. Vi vänder upp lucka 8. Hus och hem med 10 000 kronor också. Oj. Det går det här. Ja. Och du får fortsätta. 21. 21. Vi tar och vänder upp lucka 21. Hus och hem, 10 000 blev det där, Solveig. Så du blev tjock, ja, som vi säger här i Bingo Lotto. Vi tar och vänder bort lucka 21. Men du vinner mat för 10 000 och hus och hem för 10 000. Ja. Grattis, Solveig! Ja, jag tackar för det. Tack själv, ha en trevlig kväll. Och vi har någon annan med oss på tråden. Hejsan, vem pratar jag med? Hej, vem pratar jag med? Du pratar med Lena Ström. Hejsan Lena Ström. Du ringer ifrån? Jag ringer från Gnarp. Vart ligger Gnarp någonstans? Det ligger mitt emellan Sundsvall och Hudiksvall. Jaha, nu har man lärt sig någonting nytt. Du, vi har en färgfemma här. Vilken lucka vill du börja med att vända upp? Ja, jag vill nog ha nummer 16. Lucka 16. Vi tar och kikar bakom lucka 16 då. Oj, du börjar med resa för 50 000, Lena! Oj! Man kan resa långt för 50 000. Ja, det blir bra det. Ja, vi tar och fortsätter i samma stil tycker jag. Vilken lucka vill du ha nu? Då vill jag ha 9. Vad sa du?
Nummer 9. Vi vänder upp lucka 9. Köksdesign, 10 000. Lena, vi tar och fortsätter. Då tar jag nummer 1. Lucka nummer 1. Vi vänder upp lucka 1. Hemelektronik, 15 000 blev det där. Så vi vänder tillbaka lucka 1. Men Lena, du vinner resor för 50 000 kronor och köksdesign för 10 000. Hur låter det? Ja, det låter jättebra det. Underbart. Stort grattis Lena. Tack, tack. Hej då. Hej då. Nu så är det dags för bingo igen. Och samtidigt som ni där hemma markerar rutorna precis som vanligt i tvåans bingo så ska Peter, tja! Tjena. Tjena. Du ska få spela högre eller lägre? Ja. Du har chans på mycket pengar nu, hörru. Ja. Hur känns det då? Nervöst. Det är det va? Ja. Spelet, det går till så här. Att för varje rätt svar vinner du 10 000 kronor. Mm. Skulle du svara fel så står du kvar på det senaste beloppet. Och spelet pågår under de 12 första utropen. Ja. Och klarar du 10 steg så vinner du spelets jackpot som nu är uppe i 260 000. Oj. Oj. Mm. Ja. Du är lite nervös va? Ja. Ja, ta ett djupt andetag. Du hinner ladda lite grann. Ni där hemma, glöm inte att markera rutorna för ni kör ju tvåans bingo. Och Peter, du och jag kör högre eller lägre? Kom. Ställ oss här. Vi börjar med Gustav, 46. Högre eller lägre? Lägre. Lägre. Bertil, 7. Du var den här första 10 000. Högre eller lägre än 7? Högre. Högre. Niklas, 37. 20 000 har du nu. Högre eller lägre än 37? Högre. Högre. Bertil, 3 blev det. Så du står kvar på 20 000, men du har fortfarande chansen på jackpotten. 8 steg kvar. Högre eller lägre än 3? Högre. Högre. Gustav, 58. 30 000. Högre eller lägre än 58? Lägre. Lägre. Ivar, 16. 40 000. Nu har du chansen på 50 000 om du svarar rätt. Högre eller lägre än 16? Högre. Högre. Gustav, 54. Nu är du uppe i 50 000. Högre eller lägre än 54? Lägre. Lägre. Olof, 70 blev det. Så du står kvar på 50 000 och det kommer inte bli någon jackpot. Men du har 4 steg kvar så det kan fortfarande bli massa pengar. Högre eller lägre än 70? Lägre. Lägre. Ivar, 29. 60 000 nu. Högre eller lägre än 29? Högre. Högre. Olof, 71. 70 000. Högre eller lägre än 71? Lägre. Lägre. Bertil, 6. 80 000. Nu har du ett utrop kvar. Det kan bli 90 000 nu. Högre eller lägre än 6? Högre. Högre. Kom igen nu då. Niklas, 33! 90 000, Peter! Ja. Va? Ja, en applåd! Hur känns det här? Känns bra. Det gör det va? Vi tränger oss förbi här. Nej, det gjorde vi inte alls det. Vi säger grattis till Peter. Han blev 90 000 spänn rikare. Men tvåans bingo är inte över. Vi ska fortsätta med det, för ni kan fortfarande få bingo. Och skulle ni få en fullmarkerad vågrätt rad så kan ni bland annat vinna köksdesign för 20 000, semesterresa för 25 000 eller en Volkswagen Tiguan värd över 280 000 kronor. Vi tar och fortsätter. Tvåans bingo. Stort lycka till. Ivar, 25. Tvåa, femma. Olof, 69. Sexa, nia.
Olof, 67. Sexa, sjua. Niklas, 40. 4, 0. Där hade vi bingo. Grattis! Bertil, 12. 1, 2. Niklas, 45. 4, 5. Mer bingo i studion. Gustav, 52. 5, 2. Olof, 62, 6a, 2. Det där var högt och tydligt, du. Vad roligt för dig. Gustav, 48, 4, 8. Sann glädje, han blir glad. Niklas, 38, 3, 8. Oj, i kör. Dubbelbingo, alltid trevligt. Bertil, 14. 1, 4. Men gud vad det rasar in bingo här. Fick du bingo? Men vad kul! Där blev det bingo, hörni. Har ni fått bingo så ringer ni 099 400 32 32 så kanske ni får chansen att vända luckor på vår stora färgfemma som är laddad med resor, inredning, mat och bilar och 1 000 000 kronor. 099 400 32 32 är telefonnumret. Nu vill jag påminna om jackpoten som nu är uppe i nästan 372 000 kronor. Vill du ha de här pengarna så måste du ha en lott och då kan du ringa på 099 315 80. Den kommer stiga som ni ser här och det kommer bli mycket pengar. Jag vet inte vad den landar på men en hel del kommer det bli. Så ta chansen nu och ring 099 315 80. Nu så ska vi återigen få bekanta oss med en av våra vinnare. Vi drog till Lappland, närmare bestämt till Rökå i Malås kommun. Där träffade vi Stefan Blomman Blom och han har haft det tufft i livet men har ändå lyckats komma tillbaka. Jag är nykter alkoholist idag men det tog mig 16 år för att erkänna för mig själv att jag var alkoholist. Och då gick jag med länkarna. Så hade inte länkarna funnits, då har jag varit begraven idag. Jag tänker ju så här att jag lever ju på övertid. Så all tid för mig är bonus. Sen jag blev nykter så är friluftslivet värt mycket för mig. Jag och snobben, vi åker skoter inne till kojer och vi fiskar och vi lagar våra mat ute. Det är livet för mig. Vi är jätteglada för våran Sven. Han är så snäll. Och han bryr sig om gamla, ungdomar. Allt är hjälpsamt. Han är överallt nästan. Jo, jag har alltid gillat tipper. Och när jag flyttade till Rökå så vart jag tillfrågad om inte jag ville vara med. Och då sa jag, duger jag? Tror jag kan. Och jag fick vara med, fick några småroller. Sen har det fortsatt. Vi är toppengäng. Så jag är jätteglad att få vara med. Jo, jag spelar ju bingolotto själv. Det har jag gjort i alla år. Och så får jag på kiosken på onsdag. Och så säger de att den här lotten kan vi inte lösa in. Men jag vunnit högsta vinsten, bror. Vilken grej, va? En halv miljon! Det var en känsla som heter Bingo. Det glömmer jag aldrig alltså. Alltså det är en dröm som har slagit in. Det första jag gjorde köpte jag med en riktig bil. Och i Rökå, då vill jag ge mina Rökåbor en present. Så då köpte jag in en teater. Och bjöd byn på ett gratis teater. Och det tror jag de uppskattade i Rökå. Sören Blomman Blom heter han ju och inget annat. Nu har jag landat här hos dig, Stefan. Ja. Och du sitter inte här med Kerstin idag, vilka du är? Nej, jag sitter med Nebie och Pamodo. Yes. Två stycken från Panetos.
Och vi fick höra er alldeles nyss. Ja, grymt sväng det blev. Verkligen, man blev nästan lite så här svettig. Ja, det är det. Men jag fick reda på en grej. De lämnar ju sina lotter här lite snabbt. Men ni har ju sålt bingolotter själva när ni spelar fotboll, va? Har ni det? Det har vi. Vi spelade i ett lag som heter Jordbro FF. Och det var som en mission varje gång vi skulle gå. Mission Impossible. Det var verkligen det. För vi var i Haninge centrum som man inte fick vara för att sälja bingolotter. Sprang runt där och vakterna jagade oss. Så att man gick in, sålde snabbt och sen sprang man ut. Ja, men det är helt sjukt. Alltså, ni in, sålde och stack ut. Yes. Exakt. Det var, sålde ni bra på det sättet? Innan man åkte fast. Ja. Det gjorde det faktiskt. Ni vet att bingolotter har genom åren gett fotbollen 6,5 miljarder kronor. Det är sjuka pengar. Alltså. Det visste vi inte. Och det har ni fixat också. Exakt, ni har bidragit till de här pengarna. Av de miljonerna, vi gjorde det mesta. Kan jag säga. Jag tvekar inte en sekund på det. Jag tror att ni var grymma på att sälja lotter. Vi var bäst på det faktiskt. Ja. Mm. Sen så kommer jag nu alldeles strax också fråga publiken som sitter hemma och tittar nu på det här programmet en sak. Och jag kommer fråga er det sen också. Och det är om ni har sett ett UFO någon gång. Men säg inte det nu i så fall. Så titta frågan idag, det är alltså, har du sett ett UFO? Ja eller nej? Gå in på appen och rösta så ska vi se hur många i Sverige som faktiskt har sett ett UFO. Stefan, är det här en fråga du har gått och marinerat i veckan ja, eller? Ja, har marinerat den väldigt hårt faktiskt. Men det är ju lite spännande här, va? Det är okända. Så vi får se. Det blir roligt. Ja, absolut. Har du kollat på andra sidan? Ja. Vi har ju några stycken där också att välja på det här. Jag kan säga så här. Våra svar kommer bli bra. De kommer bli det. Vi kan knappt bärga oss, men nu hörni, så ska ni plocka fram era lotter och ni ska kolla på ert serie- och lottnummer. Det blir dags för den gamla favoriten. Du väljer vinsten. Ikväll kan du själv välja bland följande vinster. Inredning. Verktyg. Hemelektronik, en långresa till Barbados och en sprillans Volkswagen Golf värd över 200 000 kronor. Det här är bara ett axplock. Det finns fler vinster i vinsttidningen på bingolotto.se. Vill ni välja vinster för 75 000 kronor? Då ska ni ha följande serie- och lottnummer. 3901. 34 531. Vill du däremot välja vinster för hela 210 000 kronor, då ska du ha följande serie- och lottnummer. 3 907. 13 252. Har du något av dessa serie- och lottnummer så säger jag stort, stort grattis till er. Nu så kommer 11 av er där hemma eller här i studion få chansen att vinna ett presentkort värt 5 000 kronor på verktyg och andra grejer du kan använda av om du ska göra om där hemma. Så kolla på lotten och kolla på lottnumret. Har du 58 623 så säger jag grattis, du får göra det själv. Jo, så är det faktiskt. Hörrni, nu vill jag rikta uppmärksamheten mot en bil. Vi har en Volkswagen Hiab här i studion och den här bilen kommer jag lotta ut lite senare i programmet och den är värd över 140 000 kronor. Så håll reda på era lotter för som sagt, jag kommer lotta ut den lite senare och har du lite tur så kan den bli din. Nu ska vi se om vi kanske har någon som vill prata med mig. Jajamensan, det har vi! Hejsan, välkommen till Bingolotto. Vem pratar jag med? Hej, Mikael Karlsson. Hej Mikael! Var ringer du ifrån? Söderboda. Vad trevligt. Varmt välkommen hit. Tackar. Vi har en färgfemma som står och väntar på oss. Du ska få välja lucka. Ja. Vilken vill du börja med? Nummer 7. Lucka nummer 7. Vi tar och vänder upp den snart, va? Eller... Du? Mikael, är du med mig? Ja. Jag måste bara kolla lite så här innan vi vänder upp om du har körkort eller inte. Nej, det har jag inte. Har du inte? Nej. Men du kanske blir den då? Ja. Vi tar och vänder upp. Lucka 7. Mikael, du har vunnit en Volkswagen Golf. Hallå? Ja. Blev du glad för det här eller? Ja. Trots att du inte har körkort, du kanske får ge bort bilen till någon glad. Vad gör du? Du får fortsätta också, hörru.
Mikael. Ja. Ja, vi tar och fortsätter. 17. Vi tar och vänder upp lucka 17. Du har också vunnit köksdesign för 50 000 spänn, Mikael. Du har ju flyt, måste man ändå säga. Först en bil och nu 50 000 köksdesign, och du får fortsätta. 33. Lucka 33. Vi vänder upp lucka 33. Men gud! Det blev en Volkswagen Tiguan där, men vi vänder tillbaka. Lucka 33. Men du, Mikael, du har ju då vunnit köksdesign för 50 000 och en Volkswagen Golf. Grattis! Åh, herregud. Hejsan, välkommen till Bingolotto. Vem pratar jag med? Jag heter Dagny Sundström. Hejsan, Dagny. Hej. Var ringer du ifrån då? Luleå. Luleå! Ja. Välkommen hit. Tack. Jag måste bara kolla, sitter du och kikar på programmet eller? Ja, jag kan se det. Vad bra. Hade du lite koll då på vad som hände tidigare? Ja, inte så mycket, för jag gick till telefon. Mhm. Du, vi säger så här då, Dagny. Du ska få välja en lucka. Vilken vill du ha? Nummer 17. Lucka nummer 17. Ja. Den har gått, hörru. Oj. Den har gått. Så du får välja en ny. Du får en ny chans. Ja. 24. Lucka 24 har vi. Den är inte tagen. Ja, bra. Vi tar och vänder upp lucka 24. Ja. Nej! Du har vunnit en Volkswagen Tiguan! Dagny! Ja. Vad säger du? Över 280 000! Är du klok? Oj, shit! Nej, det här är inte sant. Jo då, det är det. Du har vunnit en bil, Dagny. Ja, och du får fortsätta spela. Oj, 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 oj. Nummer 5. Lucka 5. Ja, vi tar och vänder upp den, tycker jag. Hus och hem, 10 000. Men alltså, det här är väl inte sant. Och du får fortsätta, Dagny. 2. Lucka 2. Vi vänder upp lucka 2. Jaha. Dagny. Ja. Du blir tjock där. Ja. Jag är ledsen, men den där måste vi tyvärr vända tillbaka. Men du, Dagny. Du går ju inte lottlös direkt. Nej, det här var oväntat. Ja, jag förstår det. Hus och hem 10 000 och en Volkswagen Tiguan är din, Dagny. Jag ber att få tacka. Tack själv. Ha en fortsatt trevlig kväll. Tack. Hej då. Jag vet inte om det ens får plats med mer konfetti på det här golvet. Det känns som jag har konfetti innanför brallan, tänkte jag nästan säga. Det har jag ingen. Men nu kollar vi på jackpoten som stiger för fullt. Den är snart uppe i 381 000 kronor. Vad den landar på, det återstår ju att se. Men mycket pengar blir det. Så har du en lott kan du ringa 099 315 80. Det är bara en minut kvar alltså att ringa in på jackpoten. Så passa på nu och ring 099 315 80. Nu så har det blivit dags för bingo igen, och skulle ni få tre stycken, nej, hela fyra stycken fullmarkerade vågrätta rader, så kan ni vinna 100 000 kronor. Lyssna nu noga, för så här går spelet till. I spel 3 kan du vinna från 100 kronor ända upp till 100 000 kronor. Du spelar på alla tre spelbrickorna vid varje nummerutrop. Ett nummer kan finnas med på flera brickor, men det kan också hända att numret inte finns med alls. Får du bingo på en rad ger det 100 kronor. Två rader 250 kronor. Tre rader 5000 kronor. Och fyra rader ger 100 000 kronor. Bertil 6. En enkel sexa. Olof 69, sexa, nia. Niklas 43, fyra, trea.
Niklas, 42, 4, 2. Olof, 65, 6a, 5a. Ivar, 24, 2a, 4. Olof, 73, 7a, 3a. Gustav, 50, 5a, 0a. Niklas, 32, 3a, 2a. Ivar, 18, 1a, 8. Niklas, 39, 3a, 9a. Hur går det, Stefan? Nej, jag sparar vinstlotterna till folk runt omkring här. Ja, det är så. Okej. Jag tror på dig då. Gustav, 51, 5a, 1a. Bertil, 11, 1a, 1a. Niklas, 41, 4, 1a. Och där fick vi bingo i studion. Gustav, 52, 5a, 2a. Du vill inte sluta spela. Det är bra. Ivar, 25, 2a, 5a. Nu får du att göra, Stefan. Fem lotter. Gånger två. Dutta på. Gustav, 58, 5a, 8a. Olof, 63, 6a, 3a. Får ni bingo så ska ni ringa 099 432 32. Ivar, 19, 1a, 9a. Får ni bingo, passa på och ring in. Vi har ju faktiskt sett miljoner flimra förbi. Bertil, 12, 1a, 2a. Så den kan ju bli din om man har varit lite uppmärksam. Gustav, 49, 4, 9a. Niklas, 35, 3a, 5a. Där hade vi bingo. En tydlig bingo dessutom. Bertil, 14, 1a, 4a. Olof, 71, 7a, 1a. Bingo i studion. Niklas, 33, 3a, 3a. Gustav, 46, 4a, 6a.
Där så hade vi bingo. Jajamän. Har du fått bingo på en eller flera rader så tycker jag att du ska ringa 099 400 32 32 så kanske ni får möjlighet att vända upp luckor i vår färgfemma och spela på färgfemman. Det kan även ni som inte har fått bingo ikväll också få lov att göra. Det är nämligen så att alla ni som inte har fått bingo ikväll, ni kan också få vända upp luckor i färgfemman. Och färgfemman, den är ju laddad med resor, mat, köksdesign, bilar. Och vi har ju som sagt sett miljonen flimra förbi, så den kan ju bli din. Så har du inte fått bingo ikväll så ska du ringa 099 315 45. 099 315 45 är numret om du inte har fått bingo ikväll men ändå vill vända upp luckor i färgfemman. I somras så framförde de en cover i Lotta på Liseberg. De framförde Siv Malmqvists Gulle dig. Nu har de tagit sig an en av landets absolut största hits. Gyllene tiders när vi två blir en. Mina damer och herrar, än en gång, ge en varm applåd för Panetoz! Återigen så skulle jag vilja, jag skulle vara väldigt tacksam om ni ställer upp en snabbis bara. Och så vill vi att ni dansar och sjunger med oss, för jag vet att ni kan det här låten. Det här kan ni. Yes, så vi ställer oss upp och så, Konta, är du med? Let's go. Är ni med där bakom? Let's go. Hej! Hey. Jag vill känna din kropp emot min, höra pulsen slå. Din mun tätt emot min, hjärta snabba på. Och jag ser på dig och du ser på mig, jag ser jag vill känna din kropp emot min. Hej, när vi två blir en. När vi två blir en. Sen när vi två blir en. När vi två blir en. Sen när vi två blir en. Vart har jag sett henne? Det är inget farligt trick, det här är farligt ting. Tagit någon stund för ett ögonblick. Adrenalin kick när jag tar några steg fram. Hjärtat säger dam dam baby bam bam. Skär över ditt samtal och inte bara. Hitta en balans och ta det varsamt. För att du ska hänga kvar och ta det på allvar. Är det så svårt att bara säga till någon vad man egentligen tycker om någon? Bli för det mesta en massa prat. Världen vill och strunt såklart. Som en drake upp i magen. Bra att rätta vägen till kärleken i maten. Vi tar dig till Venedig i Italien. Kanske USA där i Harlem. Jag hoppas jag kan ge dig alla svaren. Om detta vore poker är vi bästa röda paren. Är det så svårt att bara säga till någon vad man egentligen tycker om någon? Bli för det mesta en massa prat. Världen vill oss nu såklart. Vi två låter byggarna tala. Vi två känner kropparna svara. Jag ser på dig och du ser på mig. Jag vet att vi två blir en. Jag vill känna din kropp emot min, höra pulsen slå. Din mun tätt emot min, hjärta snabbar på. Och jag ser på dig och du ser på mig. Jag säger ja, ja, jag vill ha dig. Jag vill känna din kropp emot min. Tack så mycket. Tack snälla, snälla Panetoz. Ja hörni, har ni inte fått bingo ikväll så kan ni ändå få vända upp luckor i färgfemman. Ni ska ringa 099 315 45 om ni inte har fått bingo alltså. Så att ni har fortfarande chansen på miljonen hörni. 099 315 45. Vi ska se om vi har någon som vill prata med mig. Jajamensan, det har vi. Hejsan!
Välkommen till Bingolotto. Hallå. Hejsan, vem pratar jag med? Emil Sundin. Hejsan, välkommen hit. Tack. Du ska få spela på jackpotten här. Ja. Du ska få välja en siffra. Vilken vill du ha? 14. Lucka 14. Väljer du rätt här nu så kanske 388 269 kronor kan bli dina. 50 000 blev det! Det var bra, va? Ja. Stort grattis, hörru. 50 000 blev det. Tack, tack. Hej då! Ja, hej. Hej, hej. Vi fortsätter här med en på linjen. Hej, vem pratar jag med? Ja, det är Leila Eriksson. Hejsan, välkommen till Bingolotto. Jo, hej, tack. Du ska få spela på vår färgfemma. Färgfemma, aha. Jajamän. Vilken lucka vill du ha? Jag vill ha nummer... Vad ska vi ta? Nummer... 2. Lucka 2? Ja. Du är säker, eller? Mm. Okej. Vi gör pinan kort och vänder upp. Lucka 2. Woho! En miljon blev det! En miljon! Så underbart! Va? En miljon blev det, hörru? Ja, så lyckas jag bli. Jag måste kolla, hur känns det här, du? Ja, jag skakar. Ja, du, det är jag med. Vad gör du för en miljon? Ja, vad jag gör? Ja, vad gör du? Ja, det har jag inte hunnit tänka på. Nej, men en sak tycker jag du ska göra. Jag tycker att du ska fira ordentligt ikväll. Ja, det ska jag göra. Ha det jättebra, grattis! Och tusen tack! Tack själv! Hej då! Där åkte miljonen! Jag säger hejsan, vem pratar jag med? Inga från Arnemark. Välkommen hit! Ja, hej! Hejsan! Du ska också få vända upp luckor i färgfemman, Inga. Ja. Vi kör igång på en gång. Vilken lucka vill du ha? Jag vill ha lucka 33. Lucka 33 blir det. Du har tittat på programmet, eller? Jo då, varje söndag. Det lönar sig. Vi vänder upp lucka 33. En Volkswagen Tiguan! Den är värd över 280 000. Vad sa du? Jag har dubbellott, så jag har fått 2. Okej då, men du får 2 bilar utan mig. Ja. Yeah. Alltså, jag vet inte, jag får knappt plats på golvet här, hörru. Det är så mycket konfetti. Du får fortsätta. Ja, då vill jag ha 15. Ja. Vi tar lucka 15. Och vi vänder upp den på en gång. Japp. Yep. Det här är inte sant, alltså. Du blev lite tjock här, du, Inga. Hörde du? Du såg nu, eller? Men jag är så nöjd! Du, jag tycker du ska vara det, för du har vunnit 2 bilar, Inga. 2 Tiguan är dina. Ja, jaha. Jag är så glad. Ja, du, jag är glad för din skull. Tusen tack och ha en bra kväll. Ja. Nu... Och på tal om bilar, hörni, så har det faktiskt blivit dags att skicka iväg en Volkswagen Hiab värd över 140 000 kronor. Kolla på era lotter nu. Har du rätt serie och lottnummer så kan den bli din. 39 000, nej förlåt, 3905, 42 377, 3905. 42 377. Har du det här serie- och lottnumret så säger jag grattis. Du har blivit en bil rikare. Det är någon som inte har fått bingo ikväll. Men som ändå står och vänder upp luckor i färgfemman. Hejsan, vem pratar jag med? Roland Sandberg. Hejsan, Roland. Tack. Var ringer du ifrån då? Skövde. Från Skövde. Roland. Ja. Nu har du chansen här, vet du. Du ska få vända upp luckor i färgfemman. Mm. Vilken lucka vill du ha? Ja, tycker väl att nummer 2 är bra. Du, den har gått. Jaha, ja. 33 har gått också. Okay. Ja, du, men det kanske finns andra vinster. Vad vill du ha? Vi tar väl 25.
Lucka 25. Vi tar och vänder upp 25. Hus och hem, 15 000 Roland. Vad sa du? Hus och hem, 15 000 kronor blev det. Okej. Okay. Och du får fortsätta. Då tar vi 41. 41, 41. Vi vänder upp den. Köksdesign, 25 000. Och du får fortsätta, Roland. 95. 95. Vi vänder upp, 95. Där hade vi mat, 5 000. Det går bra det här, du. Du får fortsätta också. 85. Då har vi 85. Vi vänder upp, 85. Där hade vi en Segway, du. Men tyvärr så blev du tjock, så vi måste vända tillbaka. 85. Men, okay. Roland, du vinner. Hus och hem, 15 000. Köksdesign för 25 000. Och mat för 5 000. Ja. Det är väl ändå bra, va? Grattis! Hej då! Tack. Nu så ska ni plocka fram era lotter och ni ska koncentrera er på ert slutnummer, er slutsiffra. För har ni? Har ni slutsiffra? 5? 3? Eller? 7? Så kan ni vinna 1000 kronor. För 30 stycken av er med lott som har de här slutsiffrorna kan alltså vinna 1000 kronor. Har ni de här slutsiffrorna kan ni ringa 099 315 70. 1000 kronor kan bli dina alltså. 099 315 70. Tjena Stefan! Hej! Hur går det här då? Det går bra. Vi har också fått reda på hur många som tror på, eller har sett det UFO, inte ja. Tror på, utan har sett. Det är nämligen så att det är 18% av Bingolottos tittare som faktiskt har sett det UFO. 18%, det är ju mycket. Ja, vilket innebär att om vi räknar med oss fyra och kameramannen här, så är det alltså en av oss som har sett det UFO. Så jag undrar, har ni sett något UFO? Det har vi. Har ni det? Yeah. Jag vill inte ta det här live-tv, men jag måste göra det. Våran DJ, han sitter på andra sidan. Jag tror han kommer ner med sån här fart. Jag är helt säker på det. Kan du lägga en kamera på honom? Våran DJ Conte, var är du? Där är han. Han sitter i mitten där. Vi tror att våran DJ har kommit ner med sån här fart. You know. Ja, men det kanske är så, med tanke på hur ni har lyckats med era musik nu. Ja, där har honom. Alltså, men ni... Jag är ledsen, grabbar, men tiden börjar lida mot sitt slut. Yeah. Den här timmen har ju gått rasande fort, men nästa vecka så kommer vi fortsätta att spela på Färgfemman. Nästa vecka fortsätter Marie att vända luckor i den stora Färgfemman. Massor av vinster finns kvar. Inredning, mat, resor och hemelektronik finns bakom siffrorna. Dessutom fortfarande en mängd Volkswagen-bilar värda hundratusentals kronor. Missa aldrig Bingolotto. Ni som såg Bingolottos upp till miljonen tidigare ikväll, ni vet att Eivor, hon vann 1 miljon i miljonspelet. Grattis Eivor! Helt fantastiskt. Och som jag sa då, så kan det vara du som vinner massa pengar nästa gång. Din vinst kommer att bli... Locka fram era lotter nu och kolla på ett serie och lottnummer. Jag kommer nämligen dra 2 stycken vinnare. Den första vinnaren, den har serie och lottnummer. ...3908. 45469. Den andra vinnaren, den har 3906. 13360. Har du något av följande serie och lottnummer, hör av dig till oss då, för då kan det vara du som får spela miljonspelet tillsammans med mig. Stefan, vi kan ju inte släppa det här med UFO riktigt än. Vi måste ju kolla, eftersom du är så high på det här med UFO. Har du sett något UFO? Ja, alltså jag tycker mig ha sett något någon gång faktiskt. Det var en kall dag när jag skulle hem och man såg någonting som flög iväg sådär. Men alltså UFO, jag vet inte. Jag vet inte. Det är klart att det finns UFO.
De finns. Eller hur? Och jag har redan pratat om vart de kommer, liksom, vem de kommer. Så att ja, det är klart, de finns. Absolut. Men jag tänkte bara på en annan sak också för att komma tillbaka till er lite. Ni har ju haft en fantastisk succé nu framåt här. Vad är nästa mål? Vad kommer ni göra härnäst? Vi tror att det skapar så mycket bra kaos i Sverige och utomlands och alla andra människor i världen. Det är målet liksom. Komma ut med den här stilen, den här det är otroligt känslan. Glad stil. Ja, man blir så glad, yes. Man blir så sugen på att dansa när man hör er musik. Exakt, det är afrodansmusik. Afrodansmusik, ja. Eller afrosvensk. För jag menar annars, och många tror att afrosvensk. Ja, och många tror att ni annars håller på med hiphop och sådär. Så det är guldbling och det är stora bilar och sånt. Men det kraftigt har inte ni alls. Nej, vi parkerade utanför precis. Right. Nej, men det är inte vår CV. Vanliga grabbar. Vanliga människor gör musik till vanliga människor. Liksom. Ja. Och det är det vi gillar. Yes. Hörrni, tack. Stefan, tack publiken, tack Panetos, jättekul att ni har varit här. Och tack till alla ni som har varit med och köpt lotter och som har tittat på oss ikväll. Ni är med och bygger Sveriges föreningsliv. Och nästa vecka så är vi ju tillbaka och då kommer vi fortsätta att spela på Färgfemman. Och de luckorna som är uppvända, de kommer förbli uppvända så att chansen att hitta kanske en bil ökar. Så titta på oss igen nästa vecka och på scenen så kommer vi ha Jasmine Kara. Stjärnskottet Jasmine kommer komma hit och fylla vårt program med sin underbara röst. Ja, ni hör ju vilket program vi har framför oss. Så missa aldrig Bingolotto. Stort, stort tack för ikväll. Puss och kram och mamma som sagt, jag ringer sen. Puss, puss. Bingolotto presenterades av Volkswagen personbilar, fritidsresor Blue Village familjehotell vid stranden, Intersport och cdon.com hemelektronik, mobiltelefoni, film och musik.